Tjena allihopa och varmt välkomna ska ni vara tillbaks till kanalen. Och idag så är vi ännu en gång inne på Ultimate Team med FIFA Points i banken. Och det är dags att öppna packs. Om ni har missat min senaste video så var det, man kan väl säga, del 1 på den här packöppningen. Där vi hade topp 30 points, jag öppnade för 6000 förra videon. Och nu ska jag öppna för resten. Och om ni har missat den videon så tryck på it för att komma dit. För att, god damn, vi fick ett par riktigt saftiga pulls. Jag tror inte att ni vill missa den, om jag ska vara helt ärlig. Utan jag tror att det här är en video ni vill se. Och jag hoppas att vi idag kan få lika bra jävla packs. Så att min plan är att vi drar inte ut på det, utan vi trycker 150 poäng. Vi kör. Vi kommer köra ungefär ner till noll. Vi kommer spara lite för draft och sånt. Och vad får vi i första packet för videon? Vi fortsätter då. Vi tänker inte göra några sådana krångligheter. Vi hoppas att vi kan upprätthålla packlöken som vi har haft. Och det Antonucci. Vi kör ett toe pack. Men ni får inte se mina tår, men vi kör ett toe pack. Men mina tår är för äckliga. Nej, jag har inte hittat över det. Men jag orkar inte tillräckligt vig för det här sättet. Uff. Men, vad får vi? Mina tår ger oss alltså Orban. Okej, inte en border än. Det är lite äter. Vi har inte haft en tur. Men fortsätter vanligt då. Jag tror att luvan kanske måste ryka snart ifall vi ska fortsätta med den här packlacken. För att i det här packet så får vi Douglas. Inte ens Douglas Costa, utan Douglas. Nej, nu av med luvan. Och så, ja, nu ska vi se vad vi kan få. När luvan är av, när luvan är av, den som rottnar på bordet, som man brukar säga. Och då får vi i första packet vi kör ett spin the share pack. Vilket innebär att vi trycker och sen så spinner jag. Och det innebär att vi spinner ett varv till. Ivan Alejo. Okej, jag vill ha en egen måne som jag kan åka till. Vad är det där då? Men jag börjar bli trött på de här icke border packsen. För i helvete. Okej. 3K bud på Jedlin. Han 3. Okej, all right. Okej, bra kort han har faktiskt. Så att, men vad fan är jag nöjd för 3K för? Allt jag behöver är att vi ska få ett helt hyfsat lag efter när vi klarar med de här 12 000 pointsen. Och det ser ut som att vi kan få det. Mest med tanke på förra videon, för den här går ju åt helvete. Så har ni missat förra videon, så tryck på it för att komma dit. Och vad kan vi få? Jag som trodde att min packlag hade vänt. Men det har den ju inte. Den är ju kvar på samma rötna som vartenda år. Vi kör ett flippack. Oh, vänta, det var snyggt, jävla. Okej, okej. Kan vi få något extra stilpoäng då? För helvete. Vi öppnar med solglasögon då. Vi trycker där, vi trycker där. Och vi trycker där. Och vad får vi då? Vänta, vi måste ju på med solglasögon också. Och vi får, oh my days, fucking Victor Ruiz. Vad är det här? Hey! Marouane Fellaini, äntligen är han inne i klubben. All right. Vi har alltså en Marouane Fellaini, första ägaren från bokstavligen dag 1. Där, alltså spelet har kommit ut idag när jag spelar in där. Och den ska vara i min klubb för resten av FIFA. Jag ska komma ha en Fellaini, första ägaren från dag 1. Spelets bästa spelare. Let's continue our journey med att få en någonting som funkar. Inte Virinha från fucking grekiska ligan. All right, vad blir det då? Det blir en Bordicke Border Delf. Jag har svårt att tro att Delf kostar någonting. Okej, vi fortsätter.
Kom igen nu, bara någonting. Jag kan inte på riktigt ha en packopning som går upp på kanalen med fucking Dahoud som bästa spelare. Allt jag vill är en bra spelare. Allt jag vill är bara ett spel som går så över 10k. Ginter. Jag vill inte ha Ginter. Men vad blir det då? Kom igen nu. Det där såg ut. Drav en border. Det är en border. Det är din form. Alright. Det får alltså. Vänta. Sommer. Han borde vara ganska dyr. Vänta, va? Alright. Det här är som min fjärde form. Jag packar på FIFA nu. 15 man räknar med att jag läxer också. Men Sommer borde vara ganska dyr. Ah, okej, okay, han går för discard. Men okej, det är fortfarande, det är en inform. Vi är back on track, all right. Back on track med informsen. Sådär ja, vinet. Okej, okay, vi fortsätter, vi är i ett bra mode nu. Vi har precis fått en inform, Sommer. Vad får vi? Kommer vi få i alla fall någonting, någonting decent? Dahoud igen, nej nu orkar jag inte mer. Jag tycker jag förtjänar en stöd sub och en stöd like för det här. För det har inte gått bra. Om jag inte får en ikon nu så kommer jag inte vara nöjd. Kom igen nu. Vi öppnar, vi börjar närma oss våra sista pack. Om det är någon gång jag ska få en inform team of the year. Wow, oh! En till inform. Vilket finns det från? Jag vet inte vilka det finns. Vem är det? Sydney, alright. Okej, okay. När jag var inne i min mest deprimerande nivå av videon, så packar vi en till inform. Inform Sydney. Jag antar att den inte kostar mycket, men det spelar ingen roll allt, för att en inform är en inform. Och det kan man inte ta ifrån mig. Min sjätte inform jag packat. Okej, okay, vi är tillbaka, back on track. Vi har fått lite bra spelare nu, vad kan vi få då? Kan vi fortsätta med en... Nej. Men, vad får vi? Kan vi få någonting bra? Snälla gud, ge mig styrka att packa. Okej, okay. Vi nör oss vår sista 1000. Det är väl typ 4-5 packs till då. Och vad får vi? Någonting bra. Alltså vi har inte fått en enda border som inte är inform. Det är helt sjukt. Vi fortsätter, vi börjar närma oss vår absolut sista små inka point. Det är inform tror jag. Det är en inform, kom igen nu. Vi får Chaka. Okej, okay. Chaka. Absolut, 84 rate on Chaka. Det kan jag leva med. All right, det är nice. Det är absolut, det kan jag leva med. Vi har alltså fått 3 informs. Så det borde ändå vara ganska nöjd, men de 3 informsen är också det enda vi har fått. Så på det sättet så är jag inte nöjd. Men vi får också 1000 mint och vi ser att vi skickar Chaka till translistan. För han är dubblett, han har vi redan packat. Men det är nice ändå. Okej, nu är det sista 3 packsen vi kör här. Kom igen nu, gud. Jag vill ha något bra. Snälla. De är avslutade videon. Fucking Pedro. Jag klarar inte det här. Nu ska jag få visningar. Nu ska jag tjäna tillbaka de här pengarna på det här. Sista packet för videon nu. Sen kommer jag spara det och köra lite drafts och liknande. Vad får vi? Är du säker på att köpa det här? Ja, jag är säker på att jag vill köpa det. Snälla, vad får vi? Men det var allt för den här videon, tyvärr. Jag är ledsen för den sög. Men om ni ser bättre pack så kolla ut där. Så, jag fick ändå 3 form, så det får man ändå ta. Men det var allt jag fick. Så tack för att ni kollat. Om ni är nya kanalen kan ni prenumerera för ni gillar mina videos. Och likea om ni gillade videon. Stöd likea för mina packs. Så fan bra, tack för att ni kollat. Hej.